Starten har gått i Appellomet, svenskt kriterium. Och det är invändigt då nummer ett, Fourth Commandment, utifrån 5 Master Zone, 9 My Poet. Där finns 3 Beckham och där finns också nummer 7 Nina Simone och längre ut favoriten 8 Eagle Eye. Där bakom har vi 2 Little Arabella, 4 Spinwell, 6 Keep On Dancing avslutar. Nummer 9 My Poet till ledning före nummer 5 Master Zone. Vid rail finns 1 Fourth Commandment. Uppe då utvändigt som fjärde nummer 8 favoriten Eagle Eye har invändigt 3 Beckham och 2 Little Arabella. Längre ner 6 Keep On Dancing, 7 Nina Simone och 4 Spinwell. De är ute på långsidan med nummer 9 My Poet, längden före 5 Master Zone, som tredje 8 Eagle Eye. Invändigt där finns 1 Fourth Commandment. Mellan hästa 3 Beckham, längre ut nummer 7 Nina Simone. Längre ner har vi då också 2 Little Arabella, nummer 4 Spinwell avslutar ju 6 Keep On Dancing. In i svängen med 9 My Poet och 5 Master Zone före 1 Fourth Commandment och 8 Eagle Eye. Så förbättrar sig från kön 6 Keep On Dancing, men en bit fram till tätparet som nu är 9 My Poet och 5 Master Zone. Lucka till 1 Fourth Commandment och nummer 8 Eagle Eye. 5 Master Zone före nummer 9 My Poet. Alltjämt nummer 5 Master Zone före nummer 9 My Poet. Och det blir såklart stallpärlen och det blir Master Zone.